Uppgift nummer ett, där i Vera står där. Där utan miniräknare så har vi A där. Y är lika med x upphöjt till 4, där har vi 3x upphöjt till 2. Så där i Vera. Y prim är lika med 4x upphöjt till 3, där har vi 6x. B. Y är lika med 3y upphöjt till negativ x. Så kom ihåg att vi har negativ där. Så har vi y prim är lika med 3 multiplicerar med negativ 1 egentligen där. Y upphöjt till negativ x. Så har vi y prim är lika med negativ 3. Y upphöjt till negativ x.